Nummer två, klockan är 12. Jag går alltid upp klockan 12. Eller går jag lägga mig klockan 12? Jag vet inte, jag är någonting klockan 12. Jag har förträngt det. Kanske jag får ta arbeta på Five Nights at Freddy's bumseria. Är alla på plats? Ska inte kolla på kameran. Nej, natt nummer två. Det blir lite svårare för varje natt. Jag vill inte prata med dig, snubben. Måste jag prata med den här killen? Men svara då. Svara eller svara inte alls! Okej, han vill inte snacka. Det är bra. Tjena! Well, if you're hearing this and you made it to day two, congrats. Tack! I won't talk quite as long this time since... Låter bra. Vill inte höra din fula röst. Nej, jag skojar, den är jättefin. Men, han är med att hon är jättefin. Skojar också! While I talk, just to make sure everyone's in their proper place, you know. Interestingly enough, I guess that's one more reason not to run out of power, right? I also want to emphasize the importance of using your door lights. Uh-huh. There are blind spots in your camera view. Okay. And those blind spots have to be right outside your door. Uh-huh. Find something or someone on your camera. Okay. Be sure to check the door light. Come on, Ori, because I'm not allowed to react. Not that you would be in any danger, of course. Nah. Check on the curtain in Pirate Cove from time to time. That's it. The character in there seems unique in that he becomes more active with the camera and remain off. And if folks see the prompt on my life, I'll turn out the whole I don't know. Anyway, I'm sure you have everything under control. Hello? Talk to you soon. Eller kanske inte. Det känns som att du bara snackar med mig om någon anledning. Men, de rör sig inte bra. Alltså, det är natt två. Det är fortfarande inte jätteläskigt. Men jag ska ta och kolla Pirate Code. Den är ju här. Eller? Jäklar, där är den. Pirate Code, Men alltså, kan man inte stänga av det här fläktsystemet? Jag blir ju skepa när jag bara visar på mig. Det är inte roligt, för det blir fredag. Det växer ingen tid att byta kalsonger. Åh, jäklar, nu är det kört. Det kanske inte. Vem är det som rörde sig? Det var någon som rörde sig. Är det Bonnie? Bonnie är alltid ute först. Bonnie. Alltså, kraften, den drar ju slut på en bumselig gunga, alltså. Varför ser det som att Bonnie är där? Han är inte där. Hallå! Är det någon som vill komma och leka med mig? Jag har en liten cupcake här. Vad heter det? Golden Freddy, var det inte? Jäklar! Nej, det kan inte hända nu. Nej. Ingen Golden Freddy vill jag se här. Ingen Golden Freddy vill jag ha här. Jag kan dra och hänga sig själv i ett snöre. Som i ett godisnöre, så det händer ingenting. Okej, coolt. Det är lugna puckar, vänta. Det kommer tack. Kika, nej vänta, vem är det som har dragit? Kika är kvar, ja men det är bara Bonnie. Det är bra, se lugnt! Vart är Bonnie? Jag har inte sett här än. Vart är Bonnie? Han borde vara, oj jäklar, nu kört. När han tippar in kameran, då är det luskigt alltså. Jäklar! Okej. Kamera, kamera. Det räcker med det. Där är Bonnie. Bonnie på gång. Jäklar, vad är det som låter? Jag vet inte. Jäklar, Bonnie har rört sig. Jäklar! Nej! Stäng dörren! Tjena kompis! Jag stänger den dörren. Jag vill inte ha den där. Alltså, vad är Golden Freddy här? Skämtar du med mig eller? Alltså jag kanske inte borde ha dörren stängd och sån energi medan Bonnie står precis där. Jag vet inte. Jäklar, energin bara drar iväg! Nej, det är lugnt. Det är lugnt alltså.
Hello? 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 Jag står och kollar på mig. Jag kan inte slösa energin med alla dörrar stängt. Då är det kört för mig. Det är kul, det är kul, det är kul, det är för mig. Håll tyst nu, tuta. Tuta. Där då. Det gör mig lite lugnare alltså. Men de sabbarna står där. Skärp dig, snälla någon, skärp dig. Jag tror jag måste byta kamera. Foxy. Foxy är lugn. Kikar ut och vandrar, härligt. Om jag bara står där. Okej, han rör sig inte. Nej, Tessa! Men jag måste lysa med lumpan. När som helst så kommer han fjuta fram där. Men ena två, det är inte så himla farligt ännu alltså. Förutom Golden Freddy vill säga. Kom igen, titta. Han bara står där. Varför flyttar han sig inte? Jag blir bajsnödig. Hallå? Alltså Bonnie, kan du snälla flytta på dig? Det är inte kul! Okej, alla är ute med. Alla är inte ute. Men det är coolt. Jag vågar inte titta på Tika någonstans. Men Bonnie, han vill bara stå där och se vacker och fin ut. Men nu ska du veta, Bonnie, jag vill inte titta på ditt vackra fina nylle hela tiden. För jag tittar på något fult också, typ en papperskorg eller något. Nej, det händer ingenting. Det är bra. Men det är bra, jag ska vara tacksam för det, snälla någon. Men Freddy, han rör sig aldrig. Jaha. Kommer Tika snart? Vart är Tika? Klockan är fyra, na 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 na, nice! Tuta! Stäng dörren! Tuta, jag såg dina fippla dörrar där! Eller jag såg dem! Oj, oj, jag såg dem! Men Oj, jäklar! Nu är det kört! Det var Tika som var där, va? Tika, hon bara väntar på mig och daskar till mig på stjärten. Men jag bara, nej, du får inte det alltså. Du får inte daska min hjärta alltså. Men kan jag öppna det eller? Eller? Jag har ingen lust att slösa med energi alltså, men alltså. Öppnar. Ha, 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 ha. Yeah, baby. Alltså grejen, man ser inte dem genom kameran, eller hur? Man ska typ se, i det riktiga spelet ser man ju, eller i originalspelet, då ser man ju karaktärerna liksom i rutan. Men här ser man nada. Är de borta? Jag måste öppna det. Jag har inte råd. Jag har inte råd med energi. Jag har inte råd med, nu ska vi se, Foxy. Jag ser dig! Foxy, min lilla luna, lilla, vad är din räva? Du rävar raskar över fisen som bara pruttar och skvätter och har dig och pinkar överallt i alla hörn och du bara slinker piss. Skulle kalla på vaktmässan så kommer jag inte att göra rent lite, men han vill inte. Han vill inte alltså, hej! Jag tror inte han rör sig någonting på andra natten, eller gör han det? Jag är klar, kom igen nu. Klockan är fem, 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 fem. Min lilla dumsnut. Men nej, jag har bara 22% jag klarar inte av det. Jag kommer dö. Nej, aldrig. Jag vägrar dö. Jag tänkte banne mig inte bli uppäten av tårna när det var fyra små tvättbjörnar. Hipperan, vi gör det så bra i skogen idag. För vi är bumbibjörna, hipperan. Kämpa, kina, åh hej. Alltså 9% kvar. Måste öppna. Borta. Yes!